Hej på er och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi öppna nyheter ifrån Kaja Cosmetics. De har släppt bland annat solpuder och highlighter och det ska vi testa idag. Jag har inte ens öppnat kartongen än utan jag har precis och hämtat ut det här. Jag har redan gjort all min bas och ögonsminkning och så, men jag har inte gjort då någon, inget rouge, ingen bronzer, ingen highlighter. Så jag tänker helt enkelt att vi ska testa det idag. Jag ska öppna den här tillsammans med er. Jag vill börja med att uppmuntra er till att prenumerera på min kanal. Nu ska vi se hur jag får upp den här. Jag lägger ut sminkrelaterade videor 3 gånger i veckan. Allt möjligt. Men idag är det alltså Kaja Cosmetics. Jag har testat andra Kaja Cosmetics saker på min kanal tidigare. Ooh, they are here. Men jag har alltså inte testat de här för att de här är helt nya. Så prenumerera gärna, så här ser de alltså ut. Vi börjar med att kika på mina. Jag kommer alltså testa de här idag. Och jag har som sagt aldrig sett dem innan, det ska bli kul. Jag har beställt bronsen i jag vet inte hur man säger det här, Ladige. Så säger man inte. Men någonting sånt, la någonting. Och sen har jag valt Sydney. Alla färger fanns när jag beställde. Men jag valde de här två. Och jag betalade för båda de här 495 kronor. Så vi börjar här helt enkelt med, åh gud vilka fina förpackningar. Alltså verkligen helt fantastiska. Wow, den här färgen ser, oj det var lite plast där. Den här färgen ser kanonbra ut på mig som är väldigt väldigt ljus. Jättefin, vi ska ta ut den andra. Älskar verkligen förpackningarna, de är lyxiga. Super nice, superkul. Kartongen var också jättefin, inte för att jag bryr mig, de åker bak. Sedan är det highlighter time, där var det svårare. Det fanns en ljusare, men den var typ mer i en rosig ton. Och jag gillar ändå en mer champagneig highlighter. Och jag tror, jag hoppas att den här kommer vara ljus nog. Det här är alltså Kaja Cosmetics highlighter i färgen Sydney. För er som inte vet det så har jag facepaletten, den står, jag tror att man ser den här någonstans i bakgrunden. Skitsamma, jag har Kaja Cosmetics Sassy, alltså den ljusaste. Den tyckte jag var helt okej. För övrigt, kartongen lika fin här, jag gillar att de är olika färger för highlighter och bronserna. Vi får se, kom igen nu då, oh yes! Jag tror att den här kommer att vara jättefin. Men jag har testat era ansiktsprodukter innan. Jag tyckte inte illa om den. Det vet jag att jag inte gjorde. Jag tyckte att överlag så var de lite konstigt formulerade. Jag älskade highlighten, det vet jag. Så jag har mycket höga förhoppningar på de här highlighterna. Och jag tyckte att rougen var lite för pigmenterade och resten lite för opigmenterade. Så de var lite obalanserade. Jag hoppas att de här kommer bli lite bättre. De här är i alla fall gjorda i Italien, verkar det som. Och 10 gram, 10 gram, jag tror att det är ganska standard. Det är en bikad produkt vilket gör att det överlag har lite mer lyster. Och nu generaliserar jag lite. Lite mer lyster och de har oftast lite mindre pigment. Vilket jag tycker är jättebra med ansiktsprodukter. Om de är för mörka, eller för pigmenterade menar jag, förlåt. Så blir det svårt att få det jämnt tycker jag. Så vi ska börja testa med det helt enkelt. Så jag ska plocka fram lite penslar och så kör vi igång, I'm excited! Okej, så till solpudret kommer jag att använda en Kaja Cosmetics pensel. Det här är F04, den ser lite smutsig ut men jag har torkat av den ordentligt så det är ingen produkt på den. Det här är en av mina favoritpenslar faktiskt ifrån Kaja. Jag äger alla till ansiktet och jag tycker att de är jättefina verkligen. Så nu ska vi se, ska vi börja med att röra lite på den? Oh, det ser ut som att den skulle kunna bli en riktigt bra färg för mig. Då testar vi då. Och som sagt, en bikad produkt har oftast lite lägre pigmentering. Så jag vågar ta lite mer från start. Okej. Okay. Som sagt, jag gillar det jättemycket faktiskt. Att man kan bygga upp dem mer. Ska se här vad. Verkligen ljus. Det här är kanonbra. Jag hade kunnat tagit ett steg mörkare tror jag på bronsen. Men jag tyckte att den här undertonen och så passar mig bäst. Och jag är inte mitt absolut ljusaste nu. För preferens idag använder jag Urban Decay Foundation. Och jag har blandat 20 NN och 40 NN. Så jag är ungefär en 30 NN alltså. Och när jag är som allra ljusast kan jag tänka mig att den här skulle vara helt perfekt. Så jag lägger då den här som en liten brontor. Alltså en blandning mellan att både lägga som en skugga för shading. Och värma upp ansiktet lite. Så där ser ni skillnaden då. Jättefin färg. So far, so good. Bländar jättefint. Applicerar fint. Alltså nu är den här väldigt ljus för mig. Jag tror att det är därför jag upplever det. Men den är faktiskt till och med kanske lite för lite pigmenterad. Men som sagt, jag tror att det är jättebra för att jag är ljus. Men jag är absolut inte den ljusaste på marknaden liksom. Ofta så är alltså bronzers bra. De ljusaste brukar vara ganska bra för mig. Men det är jättebra tycker jag att det finns någonting för de allra ljusaste. Däremot såg jag att färgvalet kanske inte var de bästa för någon som är lite mörkare kan man ju säga. Men
Ja. Nu ska vi se här då. Okej, jag älskar faktiskt färgen. Det måste jag ge det. Den blandar jättefint, applicerar jättefint med penseln också. Jag får bygga upp en hel del. Som sagt, den är väldigt ljus, jag tycker att det är en bra grej. Speciellt eftersom jag faktiskt har varit ganska mycket ute i solen, tror det eller ej. Och jag har till och med lite bus på kroppen, så jag upplever mig själv. Jag har en sån här, ni vet, inte en bus utan en sån lotion med lite bus i. Så jag upplever mig själv ännu mer mörkare än vad jag brukar vara, om man säger. Men jättefin, applicerar verkligen. Det här är nog det finaste jag har testat ifrån Kaja Cosmetics. Om jag får säga det, jag gillar penslarna jättemycket. Och jag har inte tyckt dåligt om de andra produkterna, men det här är verkligen superfint. Skulle definitivt kunna tänka mig att köpa en ett steg mörkare i färg. Just för att kunna använda hela tiden, om man säger. Så so far so good, vi ska se hur allting känns när det är på. Kaja Cosmetics highlighten då. Då swatchar vi den också. Åh jävlar, vad fin. Okej. Det här kan nog vara den bästa launchen de har gjort hittills, tror jag. Shit, pommes vad fint. Vanligtvis så vet ni att jag brukar använda Linda Hallberg Cosmetics 306. Men eftersom det har hänt lite bus med Linda Hallberg Cosmetics, så använder inte jag deras produkter just nu. Så jag kommer ta en annan favorit hos mig, och det är A23. Och anledningen till varför jag inte använder en Kaja-pensel, det är för att jag köpte inte den nya highlighter-penseln. Jag skulle ha gjort det nu då, när jag inte kan använda Linda Hallberg längre. Men det här är den som jag har liknat den. Och jag tycker att den här ger ett lite för mjukt glow. Jag älskar den här, det är F05. Den är väldigt mjuk. Men jag vill se om jag kan få den här lika beaming som jag vill ha den. Så jag kommer att använda den här Anastasia-penseln, som är väldigt väldigt lik Linda Hallberg-penseln då. Oj oj oj. Här ni. Åh! Oh! Jävlar vilken fin färg. Verkligen en ljus champagne. Precis som jag älskar det. Kolla. Kolla skillnaden. Okej, jag älskar den här. Shit. Oh lord. Okej, Kaja, you did this. Jag är mycket, jag är jätteimponerad. Jag trodde att det skulle bli lite som ansiktspaletten där jag inte var supernöjd, men det här är det bästa Kaja har släppt hittills. Så jävla bra jobbat. Jag vet att jag har varit lite negativ emellanåt. Jag är inte speciellt negativ som person, utan jag brukar säga positiva och negativa saker. Jag har ingenting negativt att säga om de här grejerna hittills. Båda applicerade jättefint. Nu ihop så syns verkligen bronsen mycket. Och i verkligheten tycker jag att bronsen syns lite mer, vilket jag gillar, men ni ser ju bara. Kolla mitt glow. Det här är precis ett sånt glow som jag tycker jättemycket om. So far so good. Ni ska få se det lite mer inzoomat också. Så jag ser att jag har lite mascara blupp här nere, ber om ursäkt. Men ni ser ju, glöden är verkligen, det är inget glitter, inget liksom skimmerkorn på något vis. Utan det är verkligen bara, jag ser bara blöt ut, härlig. Det ser nästan ut som att jag använt en kräm highlighter. Och det är en av fördelarna tycker jag med en, lite fläckig bronzer här. Men det är nog jag, det är nog inte bronsen tror jag. Det är nog bara jag som har placerat den lite kinkigt, ja, men det blev lite bättre. Åh gud, jag vet inte vad jag ska säga. Fruktansvärt fint. Det ser skitfint ut verkligen. Good job. Bara för att vi ska få ihop helheten så behöver jag ett läppstift på mig också. Resten har jag ju. Det här är Kajas, nu ska vi se, Epic Babe. De här tycker jag ju är helt ok. De är väldigt bra, men jag tycker att de är lite dyra för vad det är. Men de är väldigt väldigt bra. Jag tror inte att du kommer bli missnöjd om du köper dem. Men det här är alltså Epic Babe. Och så för att låsa ihop säcken så tar jag då min Sassy, heter den inte Sassy? Jo, Face Palette Sassy. Då kommer jag ta rouget och blanda den med bronsen och göra som ett rouge. Och jag använder samma stora pensel som jag använde förut. Och bara lägger lite rouge. Och jag gillar just den här, ganska kall det här rouget. Jag hade hellre haft ett lite varmare rouge, men det är väldigt väldigt fint har jag insett när jag blandade med solpudret. Då blir det mer som en bronsig variant liksom. Och så slår jag alltid av då eftersom rouget är väldigt väldigt pigmenterat. Men bara så att jag får lite rodnad på kinderna också. Och där har ni egentligen det kompletta med dem. Alltså wow. Den här highlighten hörni. Jag måste säga att jag är väldigt väldigt positivt överraskad. Älskar förpackningen, älskar hur de applicerar. Ser ut att sitta jättefint på ansiktet.
Det ska bli väldigt kul att se hur de här håller under dagen. Jag kommer uppdatera er på min Instagram story, så följ mig gärna där om ni vill höra mer om dem. Jag lovar att göra det nu i veckan. Men jag vill att ni ska få upp den här, eller jag vill få upp den här videon så fort som möjligt, så ni kommer få den här utan ett wear-test. Men alltså wow, I love it. Låt mig släppa fram mitt hår. Så, tycker jag att man ska köpa de här? Jag tycker definitivt att om ni är sugen på att testa något ifrån Kaja, då är det definitivt de här ni ska testa. Super super fina, och jag har inga problem nu när jag applicerat dem med priset. Jag tycker att de här är värd varenda krona, efter mitt första intryck. Som sagt, jag får ge er mer av ett intryck senare med den här highlighten. Oh sweet lord, säger bara. Så det blir skitkul, jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Glöm inte bort att prenumerera, jag gör ju jättemycket skönhetsrelaterad content. Ha en jättebra dag och sen syns vi igen i min nästa video.